Välkomna till en ny episod av Sami Sanji. Nu är vi alla tre på väg till London. Men vi tar en pitstop här på Malmö central. Och det är ju nya Pokémons överallt. Det är slugma. Och sen är det det här. Oj, vi börjar med slugma, den får en pin-up berry. För det är faktiskt första vi ser. Jag vill ha dubbel candy. Och nu skulle varit ett lucky egg. Jag är ju sämst. Jag drar en lucky egg. Nej, men jag gör inte det. Det ska bli väldigt spännande att se vad de spanar på Kastrup också. Där är ju ett hotspot för Pokémon. Jag tror att det är Slugma, ny Pokémon. Underbart, vilken start på dagen. Det är där. Hur går vi ta nästa? Den har inte jag. Kommer nästa nya! Jinjo! Den får en ultrapar, den var 620 stark. Min var 41. Lite greedy att köra ett pin-up berry på den. Oj, den hängde utåt sidan. Jag vet, den var här. Är den vattentyp eller en elektrostetstyp? Det vet vi inte, vi har inte kommit. Nej, vi kör en RAS. Den är vatten och elektricitet. Så det kanske varit elektricitetsmugg där. Den vet. Den har fått vatten. Nice. Det är sant. Flyr inte. Det är en tillräckligt. Den är grön. Det är ja. Där är det ju en bit bort, men den kan vi bara ta. Nu fick vi den, yes! Ny Pokémon nummer 2 på dagen och vi är inte ens i Danmark. Kolla där! Det är fast att ja. Nice! Första Evolve 50. Volvat har buggat lite, men det är kanske lite. Kolla Sami. Nej! Jag kan inte trycka på den, den har buggat. Oh well. Startbordsbarn som kör lure på Malmö central och Totenheim första. Tyvärr bara CP11, men nej, jag tror inte pinnat med det. Helt stressad, kan vi köra svårt. Nice. Fick du Totenheim, Sami? Nej, jag har inte. 5 kilometer. Det här är väldigt, väldigt spännande. Ja. Glömde lacka igen. Det är helt hopplös. Detta kul. Verkligen jättespännande. 1 av 5. 1 av 5. Nästa. Har man ju ändrat om ordentligt i äggen igen. Tentakul. Så det är liksom en lundägg det här. Där det inte spalar tentakul i någon större utsträckning. Fem är nummer 2. 3 av 5. 30 candy nu, nice! Och sen får jag tungstånd här. Drowsy. Drowsy och panty, jag vet inte. Kom igen, igen 2 nu då. Ny, vi vill ha ny. 5 av 5. Vad tror du var sista? Ja, tåget är inställt, nu väntar vi på nästa. Nästa starter på Lore and Cyndaquil. Här har vi en framtida Typhlosion. Vår första. En av varje, snart har vi för den. Oj, kanske skulle byta boll. Grattis! Jag tog den vanlig Pokémon för den var jättesvår. Jag sökte mina Pokémon. New Pokémon! Med pin-up berries och double candy också. Okay. Nice! Jag har dessutom den som mörkt, jag såg den in. Nice! Kolla IV på den också. Visst. Underbart. Nu hoppas vi att nästa tag går.
sitter och väntar på flyget här nu vid gaten. Det verkar vara försenat, så vi tar och lämnar det här gymmet så ska ni få se vilket monster Blissey är. Vi har faktiskt fått slut på tid om vi testade med ground Pokémon och ground moves, så att Dragonite och Gyarados verkar funka rätt bra då. Blissey är en riktig tank. Vad vill du säga, Sami? Men Gyarados, den dog, men... Men jag fattar inte, efter min vagn, det var 3 sekunder kvar, men då så sa den tejfant. Aj då. Du spånade en boom. Tyvärr var det inte för ofta. Jag driftar. Min första nya Pokémon i England. Min första nya Pokémon i England var Meryl. Vad sa du då? Men något är det som är. Nice! Nu är vi här! I London!
Ja, det är ju rätt nära vi når ett pocketstopp, men vi missar det precis. Men där är ju några runt omkring, så jag tror vi klarar oss. Hyde Park är precis här borta med 4 lures. Så det är nice. Vi ska nog klara oss här. Vi tänkte vi skulle göra lite Gen 2 Evolves. Vi börjar med att göra vars en. Sakura. Sakura som blir? Espeon. Espeon, namntricket som vi nämnde igår. Är det väl bara att köra? Ja. Snart. Jag ser bara vänta. Det är bra IV-världen hela vägen runt här. Så har vi en Sakura. Kör vi. Evolve. Ja. Yes. Då säger jag den kan kanske inte se alla, men... Min Espeon har... Jag hoppas att alla har startat rätt. Förresten, jag... Ja, det var skönt. Vi blev Vaporeon. Min blir rätt. Är det du som har stått fel? Sakura. Säg inte att det är ett blanksteg efter Sakura eller något. 2363. Det är ett blanksteg efter Sakura. Vadå? Sen Headbutt och Psychic. Nice! Confusion och Psychic. Det känns som ett bra moveset faktiskt. Men, jag höger ser på mina moves än vanliga. Hon har 12 och 100, jag har 20. Det är tur vi har sparat några Ivis, så vi har några reserv. Du kan ju stava, jag hade skrivit Sakura med blanktecken sist. Blanktecken? Ja, men mellanslag. Ja. Och dessutom vi fungerar denna vill innan. Vad är det för någonting? Snissel. Snissel. Som vi bara hittar. Och Annika kläckten var... Jag var 17 kläckte jag, den där lila grejen. Från en kläckte så kläckte hon någon gentå. Då ska vi se om vi tar en annan Eevee här. Jag hittar inte Tamao, förlåt. Eller Tamao. För den har väl bara svår. Ja, det är bara att gå i bokstavsordning och ta till. Ja, vi tar den från hög level. Du är inte, jag är inte klar än. Ja, men jag måste ha Sakura, älskling. Ja. Så inget blanksteg. Sånt jäkla noob-misstag. Här kommer Sakura! Om namntrycket inte verkligen... Nej, det funkade jag som gjorde fel. Aipom? Sakura. Just det, var Aipom hon fick i! Gud vad Sakura är söt! Väldigt, väldigt fin Pokémon. 22,76! Sen Headbutt Psybeam. Psybeam jag bara 70 skadad dock, men det är inte dum alltså. Wow. Det blev min bäst. Min tan. Vad hur stark blev din? Min blev 2363. Min blev, vadå 23? 2363. Oj, min blev. Ska vi köra Tamao nu då? Ja, jag måste kolla så de inte har blanksteg ja, efter nu. Det värsta är att jag såg att jag gjorde blanksteget, men jag var dum nog att tro att det skulle funka ändå. Ja, Filip, hur gör man när man gör blanksteg? Du skriver mellanslag i slutet och sen... Så bara lätt. Jag måste bara hitta min Tamao. Det är därför det tar lite tid. Ja. Ja. Och Filip. Eller med en OPQ. Ska vi se vad vi har på IV-världen på den också. Tjuffa vidare. Den är blown away i 2 stats. OP. Den andra var också blown away i 2 stats som jag fail-noobade bort. Ja, då fick du en Vaporeon. Ja, i och för sig, jag kollade inte Vaporeon, det kanske var skitbra. Får jag göra det? Yes, du närmar dig. Max. Svin. Där! Samma. Jag döpte inte Silvia, men jag Sammy, varför du döpte inte Silvia? Den har jättelångt CP. Det är den jag döpt till Tamao. Jag bytte den till Silver. För jag visste inte vad det skulle heta. Men varför heter inte den Tamao då istället? För att kolla den har ju CP. Kolla vad den har fått bra CP. Kolla EV på den. Japp. Då ska den ju heta Tamao. Jag behöver lite hjälp med stavning. T. Ja. Vänta, jag behöver inte. M-A-O. M-A-O.
Inget blanksteg. Så till när ni är redo. Ska vi trycka på yes? Det är glömt. Yes. Snyggt. Puh, tur att min bugga lite. Ja, hon är lite för att... 3 gånger. Har du glömt vad vi gör? Nej, jo nu. Min skärm är så mörk så det är super skönt. Esbjörn. Ja, det är också fräck. Oh yeah! Oh. 11.46. Ja, det är ju 2 dark attacker, det är ju intressant. Faint attack och powerplay, det är powerplay. Det fick jag också. Powerplay. Jag fick faint attack och dark pulse. Mm. Och du fick ett move som skiljer oss. Nice, 11.66, intressant. Jag kan göra det andra. Ja, kunde jag få säga att det inte funkar. Ja, nu vet du inte vad den blir. Nej. Det blev säkert en Vaporeon. Det blev Vaporeon, Jolteon, Flareon, Jolteon, Vaporeon. Ja, nu får man ju... Sen kan det bli Umbreon och Espeon. Yes. Så 5 olika är det. Det blir Vaporeon, om man rätt. Fast vi på den bra. För att jag är psychic. 12.42. Water gun, water pulse. Ska vi göra en... Crobat. En crobat, hela familjen. Men jag tar på CP. Min golvbat är har en. Jag ska köra från Zubat, så den kör jag redan nu. Så jag får kör. Mina golvbats var inte lika bra i IV som den här Zubaten. Kära Samuel, om du tar på A till Z, så är det lite lättare. Ganska tidigt. Jag vet inte, jag var lite trönt och så. Var det något då? Det. Ta. 13.43. 13.43 också, har vi 14.41. Vi har samma CP. Ja, vi har samma vikt och... Samma level, kanske samma IV-värden också. Vänta, Malmö, Skåne... Även samma HP. Det är Malmö, samma. Då har den exakt samma IV-värden, exakt samma HP. Kommer den då bli exakt samma? Det är... Om den har samma IV-värden så kan den samma. Alla blir skubbet. Ja, men... Ja. Alla blir skubbet. Ska vi köra? Ja. Yes. Det ska bara vara movesetsen som skiljer. Ja, men det är det jag menar. Jag kan få ett bra moveset och han kan få ett kast. Ja, absolut. Och jag kan få ett bra moveset, du kan få ett bra moveset. Men CP borde vara samma om ni har samma IV. Ja. Hej! Cool! Den hade jag som mörk. Kolla. Den var ju jättesöt. Söt, den är ju brutal. 19.46 Crobat, Bite 18.13! Men vi fick ju olika. Okej, då har de inte samma IV. Air Slasher, Air Cutter. Ja, du fick 2 Flying Moves. Och du fick Bite och Air Cutter. Då kör vi en... Blissey. Chansey till Blissey. Nu har vi ju prövat att puckla på en Chansey på ett gym på Kastrup. Och den var ju brutalt tuff att ta ner. Ja, fast... ja, ni kan bara se. Jag är svagast men... Simply Amazes defense är ju rätt tufft om man ska ha den som försvarare. Ja, du ska ha den som försvarare. Attack defense excellent. Strong. Då är frågan om vilken man ska ta av dem. Defense max eller attack och defense inte max? Defense och max. Vi ska se, 2500 stardust, 304, jag tar den som har mest liv. Och sen ska jag också göra en primate. Kör vi! Ska vi göra en primate? Hoppas vi att den får ett bra moveset här så kanske det blir stardust för att levela upp istället för att evolva 2. Mm. Vi får se, vi gör en först i alla fall. Please! Den har jag som mörk. Nu får du en rad där med också. Japp. Den har jag inte dömat. 18.01 Blissey, sen headbutt Psychic. Det känns inte dåligt alls. Den vi mötte hade i alla fall Psychic. Jag vet inte vilket charge mode den hade. Den är nog sin headbutt. Den är vi nöjda med. Den spar vi, den kommer att användas i gym här i London. Och dessutom, jag fick 2 och 10 i skolan. Där och där. Jag fick den fucked up.
Oh yeah. Och en Merrill på nearby London. Och dessutom en Vulpix. Det är också de närmsta. Mm. Det dör. Då tackar vi för oss. Så kommer det mer vloggar från London nu i dagarna. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera, så stöttar ni kanalen. Så hörs vi här snart igen. Hej hej!